Vänta, hur ser jag ut? I need to fix my hair. Så! Hej och välkomna till Johannas kanal. Idag tänkte vi köra What's in the box challenge. Ja, så, och jag är inte säker, hej! Så att man ska då så lägga någonting i boxen och ska den andra gissa. Och vi delar 1 på min kanal och del 2 är på hans kanal. Glöm inte! Hallå! Nocco! Okej, fuck off, du får börja. Nocco! Du kollar inte på mina saker. Nej. Okej, nu ska vi vända den här jävla viewfinder så att fan, eftersom han står där så kommer jag se det. Så att... Jag är klar. kom ut då. Jag vågar inte. Är det inte jätteläskigt? Nej, det är inte. Ah! Det är kall! Folk har... Fan! Inte så svårt att förstå. Fuck off. Så när är det inte. Men han fäller ju ner hela kameran. Så det första är det här. Men kom för i helvete! Jag har skrattat den åker bort då. Steg. Nej, jag är jätterädd, det känns... Nej, du håller på att krypa ut. Nej! Inget levande. Du är helt säkert. Ja. Och du ser på kameran är bra. Ja. Men sluta, den kryper inte. Sista eller nästa sak är ju det här. Jag kommer göra den till en liten boll. Hallå föräraren! Ja! Har du lock? Så. Pinocchio, varsågod. Alltså jag har lock för att jag svalde den jag hade. Nej, sluta med de där jävla minerna alltså. Fan är det här? Är det typ? Ja. Alltså barn var inte så små. Borde alla ha haft den så länge? Ja. Det är söt potatis, jag har ingen aning om. Nej! Ja! Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte. Nej, kör. Vad var det där? Vad fan är det där? Det är lök. What the fuck? Vad fuck är det här? Det är någon vätska i dig då. Det är inte några vätska i dig. Ja, ungefär. Vätska! Ja! Var har du två mål? Det finns! Inte. Alltså din... Jag visste. Du, jag sa hur mycket jag hatar räkor och blivkan också. Bara för att hon går med räka så kommer jag ge henne det här. Åh fy fan vad äckligt. Du är klar snart! Vänta! Alltså fan! Är du klar nu? Du kommer få byta matta! Jag gillar inte det. Nej, jag vågar inte. I sina ritar. Tuppen då. Håller jag i någonting nu? Kläm på den. Nej. Kläm på den. Vad fuck är det här? Jag har ingen aning. Men jag har ingen aning. Vad fan är det? Det är inte rullat i någonting. Vad är det? Är du? Ja. Sardiner. Åh jävlar.
Och du, alltså vet du, lite oljan kom på mattan. Ew! Hur ser det ut? Alltså jag vågar inte ta på det. Ew, vad det luktar! Vi har fem saker var. Är det någonting vattnigt? Ja, så kartongen får inte... Oj, kartongen får inte välta. Fan! Nej, är det bläckfisk? Hörarna! Det är nudlar! Ja, okej, ja. Risnudlar? Ja. Smart är det här. Eller jag vet inte, är det här risnudlar? Jag vet inte fan vad det var klart med dem hit. Ja, det är risnudlar. De är fett goda. Är de? Ja. Okej, nästa är det här. Så... Du kan komma in! Alltså jag skrattar varje gång jag går för det, okej. Oh my god, hallå, jag har inte tittit. Akta, jag kommer krypa ut. Vad fuck är det här för att? Vad fuck är det här? Alltså är det någonting, eller har du bara så här klippt ut någonting ur någonting? Nej, det är något. Bananform? Är det ditt slutliga? Ja, en bananform. Är det ditt slutliga? Nej. Det är så här skogrej man har i skogen när man köper ner. Fan, ska jag veta det? Det var ju såhär banan, typ lite såhär. Fuck, du såg inte min påse va? Nej. Jag kan se på videon om du sitter i min påse. Så tar jag inte. Det är någonting ruttet. En ledtråd, det är en... Eller får jag en ledtråd? Ja. Det är en kroppsdel. Fuck! Jag lovar att du tog någonting från din hund. Det är en hundgodis. Varför hundgodis? För jag känner hur torrt det här. Och det är typ ett öra. Ja! Nej! Ja, det är ett öra! Nej! Jag tittar på det. Så nästa sak kommer vara den här. Och det här är till en GoPro. Fan, jag skrattar för den här kameran. Är det vattnigt? Jag säger inte, jag får inte säga som du sa. Jag måste rätta till det. Jag är rädd för den. Sluta! Kör, aj! Är det blött eller är det blött från det där? Det är blött från det där. Så det här är inte blött? Nej. Nej, så fan är det? Jag eldar på mina armar. Alltså jag har ingen aning. Gör du? Ja. Det är en GoPro-hållare. Jag har aldrig sett det så det hela mitt fucking liv. Har du inte? Nej. Skämtar du? Nej. Ofta? Ja. Hej, ja. Okej, så den här videon. Så don't forget to check in his kanal. Musical.ly also too. En snapshot. Ja, så får ni ha så bra. Så ses vi nästa video. Hej då! Hej då! You began to wonder why you came with